Jag tycker det är fruktansvärt egentligen, men det är ju, vi har ju i hela världen. Det är därför vi har det krångliga ordet. Mm. Har du något bättre ord? Ja, för Sverige är det väl läs- och skrivsvårigheter. Det är väl enklare. Jag tror att de flesta förstår det bättre.